Det här med IV-ersättningen till exempel, som vi har kämpat för så himla länge och nu äntligen fått en rejäl höjning som gör att den närmar sig författarnas ersättning. Och om man nu har man den höjningen i år, om man då, jag är ju glad om det där inte stämmer, men om det då plötsligt den satsningen som görs i år och förs in i systemet i år skulle försvinna nästa år. Det finns inget förslag om det. Därför att när vi lägger en budget, då utgår inte vi från den budget som var för 2 år sedan eller 3 år sedan. Vi utgår från årets budget. Okay. Och nu ligger det i årets budget. Mm. Så sen får man titta på inför nästa år. Okay. Om vi har ytterligare pengar, vad lägger vi då? Så att bara för att vi inte hade mer satsning i år så innebär det att vi stryker den nästa år. Det finns delar inom kulturområdet som vi har fått ta bort. Men inte de som jag kan se där.